Okej, då tar vi en titt på Insurgent Sort, som också är en väldigt enkel algoritm. Mer som träning för att förstå sig på kod. All right, vad vi gör är att vi sorterar en int array här. Genom att vi använder två loopar. En yttre for loop som börjar på 1. Så den börjar så här. Och sen så ökar den med 1 för varje varv. Och håller på för listans längd. Så den kommer gå alltså börja på 1, 2, 3, 4, 5. Sen är det slut. Här inne så finns det för varje varv alltså. Så sparar vi ett compare value. Och det är alltid samma värde som vi är på här i n. Och sen så introducerar vi en variabel i. Som är ett mindre än n. Så i kommer alltså vara den nedanför här. Den här variabeln i sen används i en inre while loop här. While loopen håller på så länge i är större än eller lika med 0. Och dubbellock här, för att det här måste också vara sant, att elementet på i, det vill säga till exempel den här trean, måste vara större än compare value för att vi ska köra den här. Och sista steget är att vi sätter i plus 1, det där elementet, ett ovanför i, till compare value. Ska vi se vad som händer. Vi följer det här steg för steg. Så nu startar vi då. Inte i lika med 1. Inte n lika med 1. Så vi börjar här. Här är vårt element n. Okej, okay. Då går vi in i den här och så sätter vi compare value till list n. Då tar vi alltså det värde som är här inne. Oj. Och så sparar vi det till compare value. Så. Nu behöver vi inte ta med kanterna här. Så. All right. Sen introducerar vi, nej, det var i min, där är min pekare, så. Sen introducerar vi int i den, så den hamnar ett nedanför n, n minus 1, som den är här. Så det är vårt index. Och så kör vi nu, så länge som i är större än eller lika med 0, är det, i är ju lika med 0 där. Och list i, det är den trean här, så länge den är större än compare value som är 5, och det är den inte. Så det här är falskt. Alltså kommer vi hoppa över hela while-loopen. Och sen så kommer vi säga list i plus 1. I plus 1, det är den där utan, är lika med compare value. Så det här varvet så händer i princip ingenting. Sen tar vi nästa varv. Då går vi upp här igen. For, då ökar vi n med 1. Så då börjar vi här istället. Så. Tjuff. Okej, så går vi in. Så hämtar vi compare value. Som är det värdet som vi har här inne. Då är det en etta. Jups. Sådär. Okej, okay, det var ett compare value. Vi introducerar variabeln i som är ett mindre än en. Så vi börjar här borta. Pop. Så. Och så kollar vi. Är i större än 0? Ja, den är 1. Är list i, den där femman, större än compare value? Ja. Då går vi in och så sätter vi att list i plus 1, det är den där rutan. Ska vara lika med list i. Alltså kopierar vi den här femman. Utan att ta med väggarna. Femman dit. Så. Sen minskar vi i med 1. Oj, gör jag. Sen minskar vi i med 1. Alltså hoppar i ner dit. Ja, då har vi gjort den raden och den raden. Så går vi upp igen. Är i större än 0? Jajamensan, den är 0. Är den här värdet större än det här värdet? Comptalio. Ja, det är den. Då går vi in i loopen och så kör vi att i plus 1, det vill säga den här rutan, där, ska vara lika med den där rutan. Så då kan vi raskt kopiera över den där trean här. Dit. Så. Och då var vi färdiga. Då tar vi i minus 1. Plupp. Då hamnar vi här med i. Och så kör vi nästa varv. Är i större än 0? Nej, det är den inte. Alltså hoppar vi över det här. Och då blir i plus 1, det är den här rutan här, den ska vara lika med compare value. Compare value har vi där, så då tar vi alltså den här ettan och kopierar den dit. Så, då var vi färdiga med det varvet. Så, då börjar vi om igen, då ökar vi n med 1. Då är vi här uppe. Plupp. Så, vi sätter vårt compare value som är 7an här. Plupp. Så, och sen sätter vi vårt, här har vi i ska vara mindre än 1, så vi flyttar upp vårt i till den här platsen, där. Så, och sen frågar vi, är i större än 0? Yes. Är list i större än compare value? Nej, inte. Vi hoppar över och sätter list i plus 1, det är den här utan, ska vara lika med compare value.
Så ytterligare en gång när det inte händer så där förskräckligt mycket. Sen är vi färdiga. Hoppar vi upp här igen. Ökar en med ett. Då flyttar den här upp dit. Och nu händer grejer. Vi kommer flytta upp den dit också. Compare value kommer att vara det där härligt nu. Tvåan. Där har vi varit compare value. Och i ska vara ett mindre än en, det vill säga här. Och i är större än 0. Och list i är 7. Är större än compare value. Då sätter vi igång. Den övre ska vara lika med den undre. Så då tar jag min 7 här. Och flyttar upp den. Jag minskar i med 1. Jo, det har vi ju där. Och sen går jag in i vår loop här igen. Jag är fortfarande större än 0. Compare value är större än 2. 5 är större än 2. Flyttar upp 5an. Bom. Så. Sen minskar jag med 1. Jop. Så går vi nästa varv i vår loop här. Upp igen. Är i större än 0? Ja, det är den. Är det här värdet större än compare value? Nej, det är det inte. För 3 är inte... jo, det är det. 3 är större än 2, så då flyttar vi upp den. Okej, okay. Junk. Så. Sen flyttar vi ner i. Hopp. Så, och så går vi nästa varv. Då är vi här igen. Är större än 0? Ja, det är vi. Är den större än compare value? Nej, det är den inte. Då hoppar vi över while-loopen och så sätter vi i plus 1. Det är den där utan. Ska vara lika med compare value. Och då flyttar vi upp 2 här. Nu börjar det se ut som någonting. Så, och nu är det vårt sista varv. På den här, vi hoppar upp igen. Ökar en med 1. Så, plupp. Och sen ska vi se här. Då går vi in här och så sätter vi compare value till det värde som står i den rutan. Då stoppar vi ner den 5 där. Så. Och sen kollar vi vad i ska vara. I ska vara 1 mindre än 1. Det är där. Okej. Okay. Så länge som i är större än 0 är den. List i 7 är större än 5. Vårt compare value här. Jajamensan. Då flyttar vi upp 7an. Sen. Där flyttar vi upp 7an. Och så tar vi minus i. Så. Den är större än 0 fortfarande. Men är list i den 5an? Är den större än den där 5an? Nej, det är den inte. Den är inte större än den är lika med. Så vi hoppar över while-loopen. Och sätter att i plus 1, det vill säga den där rutan, ska vara lika med comp value som är den här 5an här. Oj, nu tog jag med väggen åt mig. Så. Och vips. Så har vi använt algoritmen insertion sort för att få ordning på den här arrayen.